Djuren på Zoo har av misstag släppts fria och har hamnat i fel burar. Så nu är det sopanik. Hjälp djuren att hitta hem till deras egna burar. Du ska alltså hitta rätt bur till rätt djur. Det kan man verkligen kalla för sopanik. Den som hjälper flest djur hem vinner spelet. Sopanik, en ny spelupplevelse från Danspil.